Det fungerar, man trycker på knappen bara. Fingret börjar krypa ner och klassisk kommentar. Det Aj. Oh, det var bra. Vilken tur. Nej, igen. Jag gör ju någon jävla grej med benen. Så kan man också göra. Aj då. Åh, alltså han och träden, det är... Det var egentligen min tur, men det spelar ingen roll. Den var bra. Jag tar och så gör jag en ny. Bra bara. Mattias gör exakt samma. Du är precis samma. Syn. Ah, syn. Kolla inte vägen. Ja då, det är lugnt. Tar du över Mattias? Kossan hejar på dig. Aj då. Hoppsan. Jävlar. Hörs då. Måste smek. Jag tror på bio nu. Nej. Fan också. Jag släppte den väldigt sent, men mycket airtime på den. Snyggt. Du gillar de där lägena. Du kan ju spela in den så. Men du kan gå på tre ändå. Det är nog... Aj. Han också. Aj. Sen. Ja. Mr. Rull, ja. Ungefär exakt likadant. Fast lite längre in i skogen här höger. Du ska inte förbi det där trädet alltså. Vadå? Nu har jag visat hur man gör därifrån. Ja. Det brukar vara bra det här. Inte det kastet där. Oh jävlar. Treebirden. Ja, treebirden. Mm. Ja, det så. Ja, den är igenom. Nej. Mm. Heiser mannen. Hej då. Hörs då. Ja.
klock. Roller. Ora. Aj så aj helvete. Aj fy fan, vilken tur du har. Ja. Tiger uppercut. Nej. Det blir väldigt överexponerat. Aj. Inte busken i alla fall. Synd. Sjukt konstigt ut. Nej. Jag måste pinna här och nu kommer jag åka ner istället. Så här perfekt balanserat den på. Du behöver en pinne till. Ja! Alltså... Det här blir bra. Mr. Boss. Shit! Ja, där ligger... Ja, det är ju sjukt bra. Shit, vad långt. Det där var jävligt. Vi hörs då. Kom igen nu då. Nej. Det var semi-orgasm nu. Rakt. Ja, synd att ni inte kom tillbaks. Tekniskt sett. Du kom igenom också. Snyggt. Okej, alltså det är sant. Snyggt, den gick. Den var rätt bra. Oj. Ja. Bra. Nej. Fan. Synd. Shit, att du kom igenom där. Riktigt bra. Nej. Jag sa det precis i korgen. Det där är ju... Erik. Jävlar vad den kom tillbaka. Så, kom nu då. Lite kort, men den är sjukt bra. Ja, dåligt. Så ja. Okay. Ja, det blev inte så tokigt. Nej, ändå. Släpp. Där kom den. Snyggt.
Ja, det kan bara gå perfekt. Snyggt. Ja, det luktar väldigt mycket bajs. Så ja. Stiligt. Så ja. Spelar ju jättedåligt nu. Jag börjar spela dåligt igen här, ja. Det kommer stå rekord efter att fortsätta för. Du spelar superbra. Fast så bra. Oh, jävlar vilken skum. Fan vad den... Gay fake! Ja. Kom då. Nej, för fan. Oh. Det var skitbra. Så. Fast den kommer. Ja, det är bra. Där, vet du. Nu då. Nej, svänger inte så mycket. Nej, fast... Okej, okay. Vad dålig den blev. Sätt den där då. Skapligt. Oh, där har du den där. Mr. Proffs, för fan vilken jävla clean cut. Helvete vad lång. Semiorgasm. Åh, oh, för fan. Nej. Så ja. Typ inget träd då. Det är kämt. Härligt. Du är bra på det här hålet alltså. Ja. Mr. Master. Åh. Oh. Vadå? Ooh. Semiorgasm. Snyggt. Snyggt. Ja, det är bra. Hoppa bort den här grenen. Det ligger ungefär lika när du kommer längre. Härligt. Grattis.